Danilo, 8-3 här mot Korsnäs. Det är inte ett resultat man hör eller är med om varje dag. Vad hände? Nej, vi körde ju över dem. Men samtidigt så tycker jag ändå inte att vi gör en perfekt match fast vi gör 8 mål. Släpper in 3 mål för mycket. Och sen kan vi göra mycket mer mål. Men samtidigt är det svårt. Man kan inte säga att vi gör dålig match när vi gör 8 mål. Men ändå, vi gör en bra match. Mm. Och du då? Jag satt ju och live rapporterade på Twitter. Vi skriver ditt namn hela tiden. Det var ett mål och 4 assist. Så åtminstone en så kallad hockeyassist också. En andra assist. Ja. Vad säger hon i match? Nej, men jag tycker ändå att ja, jag gjorde några poäng. Men jag skulle ha gjort mer poäng faktiskt. Jag missade 2 lägen och någon passning som inte satt. Liksom. Men helt okej. Ja, hur många sulfinter gjorde du då? Är det mer eller mindre än 100? Jag vet inte. Jag räknar inte. Den är effektiv, eller? Kolla om matchen. Ja, den är effektiv för dig. Jag gillar det. Futsal. Ja, precis. Ja, men det syns. Riktigt bra match. Du, GT, Gustav Törn, ropade till mig här innan att jag skulle fråga dig om du hade fått något tips av honom. Vad menar du med det? Jag fick ett tips av honom. Att gå utsida. Mycket. Okej. Okay. Och då gjorde jag det. Och det funkar ju ganska bra. Ja, GT King. Ja, men det vet jag. Han är king. Ja, ja men då så. 8-3. Nu är det bara genrepet kvar. Ja, precis. Nu bara fokusera och ställa om till nästa match där mot Dalkurd. Grym. Sen är det premiär. Då förväntar vi oss minst 4 ass och 2 mål. Kanske. Får se. Det är bra. Tack Danilo. Ja.